Zlatan, lyssna nu. 3-0 hemma, vinner vi borta. Kom igen, Sverige! Ska vi börja med att ta ett bett och se hur den, det danska vinerbrödet med choklad i mitten är? Ja, det gör det. Mm, tugga på här lite, känner efter. Mm. Hur känns det så här långt, Frank? Väldigt gott var det. Säg Melvin. Så gott. Så gott. Mm. Mm. Okej. Okay. Hur många getingar får det danska vinerbröd med choklad i mitten? Den får 3. 4. 4 getingar. Okej. Okay. Vi kastar oss snabbt över på den svenska traditionella vinerbrödet med vaniljkräm i mitten. Hugg in, killar. Okej. Okay. Mm, det är också gott. Samma sak. Det är också gott. Ja. Mm. Mm. Jag tycker väldigt om efterrätter. Du gillar efterrätten, Melvin? Mm. Ska vi känna efter? Hur många getingar kan vi landa på den här gången? Ska Melvin börja? Jag tror att det är 5. 5 getingar? 4. 1-0 till Sverige så här långt med andra ord. Ja. Härligt.